Jonas. Alltså jag har fått in lite klagomål. Har du fått in klagomål? Jo, men de säger liksom, alltså barnen säger att du överdriver väldigt mycket. När jag undervisar? Ja, alltså... Ja, men för hundrade tusende gången, jag överdriver väl aldrig? Jo, och sen... Sen säger de faktiskt också att du svär ganska mycket, Jonas. Vad i helvete säger de? Säger barnen det? Att jag svär? Ja. Jag har aldrig svärt i hela mitt liv. Men förresten, hudsalvan, den där hudsalvan är mig. Nej! Du! Den här hudsalvan är min. Den är min! Nej, nu är jag förbannad! För tusan! Nej, men nu får du väl lite dig i alla fall. Vad går iväg med dig? I am Darth Vader. I am Luke Skywalker. Vänta Emma, jag kom på något. Lägg svärdet. Jag tror det är Lottas hypsalva. Ja, men det är det ju. Nej, men då behöver vi inte bråka. Ah, kompisar igen.